Hej allesammans och välkomna till en ny video. Det här är min första video och jag gör så här med jag pratar. Och idag ska vi göra normal haul. Så gärna like den här och sånt. Och jag ska tänka så att jag ska lägga ut en video på mitt ridläger. Som är på måndag till onsdag. Och så lägger jag upp någon gång typ på onsdag när jag kommer hem. Så ni kommer se den på onsdag eller på torsdag. Jag vet inte vilken dag jag lägger upp den. Men jag tror nu vi sätter igång. Den här kanske inte blir så jättelång. Men jag har ju varit på lövmarknad. Var ni där, skriv gärna det i kommentarfältet om du går och kommentera. Och i så fall, vad köpte ni? Och snälla, kan vi få 380 följare? Då blir jag jätteglad. Jag kan börja med haulen. Det jag inte köpte på normal, det var den här badtoppen, alltså den var så skön och fin. Den köpte jag på Stadium. Och den har sån här band som har typ på topp. Och är så här jättefin, man kan spänna in och allting. Och den kostade 100 kronor. Och om det är någon som undrar vilken storlek jag har, så har jag 146-152. Sen nu kommer vi till alla normal grejer. Jag är så spänd. Så köpte jag en aloe vera Soothing Lip Balm från normal då. Den är jättebra. Den åkte för liksom läpparna och sen var den också i en fin form. Och jag tror den kostade 20 tror jag. Jag kommer inte ihåg exakt men jag tror 20. Sen köpte jag den här. Det är ett lip balm. Cherrydoft. Och den är jättebra så här. Och sen var det så här. Kommer det ut? Jag tror den kostade kanske så 10. 10 tror jag. Sen köpte jag en sån här. För som ni vet ju inte det här, men jag tävlar i cheerleading och går på cheerleading. Och ni kan få se den där vloggen när vi tävlar och sånt. Ja, på programmen och allting sånt. Kan lägga ut dem. En kommer bara bli en minut och den andra 2 minuter. För att våra program är så korta. Men ja. Och då brukar vi ha geléhåret. Och då behöver vi ha en sån här borste. Och den är jättebra för då kan man lätta till geléet. Och rätta till benen så här. Ja, om man nu behöver det. Och jag tror den här kostar typ 37. Jag vet exakt inte. Om jag säger fel så säger ingenting om det. Men jag tror den kostar 37 för jag har inte kvittot. Men vi kommer över till det roliga sminket. Jag köpte en Fit Me Concealer i färg 05. Den ser ut så här. Den kostar kanske 40 kronor. Den tycker jag är jättebra. Sen köpte jag en ögonbrynsborste. Den kanske kostar 40 kanske. Det är så här. Och sen... Alltså jag provade den och det kom väldigt mycket så jag lyckas skrapa av den så här. Eller jag lärde mig att man ska skrapa av den. Och det är från märket Art Deco Clear Lash and Brow Gel. Så den var ju bra. Och sen en parfym från BS Blossom Garden Perfume for Women. Den luktar jättegott. Det var någon sån här blommedoft. Väldigt fin förpackning också. Den kostade kanske bara 50. Det var billigt för den här fina förpackningen. Den luktar så gott. Jag kan inte sluta lukta typ. Men sen köpte jag, vet du, en ögonbryn. Inte ögonbryn, men ögonskugga borste. Och det är från Art Deco. Och samma märke som den här. Jag har inte från samma märke, det visste inte ens jag. Men den här kanske kostade 27. Ja, det märket är lite dyrare, om man säger så. Sen köpte jag en bronzerborste. Den är alltså så här jätteskön. Man fick med sån här och så kan man göra så här. Man använder den så inte borsten ska bli helt utspruten. Men det är från, jag tror så här MY, Contouring Blush. Och den här är jättebra. Så den här kanske kostar 50 tror jag. 50.
Och då till den borsten så skulle jag ha min bronzer. Och den här bronzern köpte jag. Den kostade faktiskt 47, det kommer jag ihåg. Den ser ut så här. Nej, 62. Det var en liten sån här som kanske var så här. Alltså, så här liten. Oj, vänta. Det var inte jättebra, men kanske så liten fast lite mindre. Den kostade 42. Den här 62. Så jag tyckte den här var lite värt. Den var inte den mörkaste, men inte den ljusaste heller. Så här ser den ut. Den ser väldigt fin ut. Och det är från märket Mua Makeup Academy. Bronzed Perfection Matte Bronzing Powder. Så den kostade 62, sa jag. Jag har glömt bort den, men ja. Sen köpte jag en mascara från Telescopic. Och den tror jag, alltså den är jättebra. Men jag tror den kostade typ så här, vad heter det? 70 någonting tror jag, 70. Ja, 70, den har jag redan visat. Fin. Och sen köpte jag sån här mint. Så här, mint Lemon Raspberry Sugar Free Normal. Den kostade 10, så den är jättebra. Jag ska gå och hämta lite mer saker för det var bara en påse. Jag köpte två påsar. Så jag ska gå och hämta det jag köpte med två påsar i. Där köpte jag lite så här fina, lite så här, typ dyra saker och sånt. Men jag köpte ju lite det här som ja, kanske inte lika dyrt som det här. Jag köpte faktiskt väldigt fina saker om jag säger så. Jag egentligen tror inte jag behöver haft två påsar, men jag tog två påsar. Ändå. Han pratar väldigt mycket. Ja, jag orkar inte ta med mig påsen så jag tar allting i min hand. Det här kanske inte blir så jättelång video, men det är min första video så yes. Om vi fortsätter med sminket som vi är på väg på, så har jag tre saker till. Först var det en mascara från Sky Height som jag brukar använda uppe så lägga med tatt min teleskopik brukar jag ta den här uppe på. Och sen brukar jag ta underfransen också. Den här kostar 127 kronor. Sen så köpte jag en sån här lite mindre. Så man inte behöver köpa en stor highlighter och blusher. Så kunde man få två delar. Den är jättebra. Den highlighten och den blushen. Och det är från Depend. Och den är väldigt bra tror jag. Jag har bara blivit tipsad om den. Men jag har aldrig själv testat den. Så jag vet inte om den är bra, men jag tror det. Sen köpte jag sånt här lipgloss från Miracle från Rituals. Och jag vet inte vilken färg det här är. Jo, Vintage Rose. Och den står 23L12-0. Den här har jag aldrig testat, men jag tror att den inte passar mig. Och den kostade typ här, eftersom det är Rituals var det väldigt dyrt. Så den kostade bara 100 för den här lilla. Liksom, hela den här kostade 100. Och den här kostade 100, men ja ja. Sen om vi kommer lite mer till en sån hudvård. Eller sån, inte hudvård om man säger så. Men kroppsvård eller man säger så. Så köpte jag Nivea Deo. Den är jättebra. I Dry Fresh 72 timmar. I antipersidal procent antibakterias i 0% alkohol. Så det är så här. Den är jättebra. Så här. Den kostade jag var förkyld men den kostade på typ så här. Jag måste bara kolla kvittot. Jag kommer snart. Den kostade 25 kronor. Så det var ju en väldigt bra deal om jag säger så. Och jag hämtade en tillbaka jag köpte. Ja, och sen om vi kommer till det andra köpte jag vaselin. Den här stora. Alltså, jag älskar när jag till och med börjat använda lite. Men den här kostar 40. Och den är verkligen bra. Jag tipsar om den här. Oj, den är jättebra. Och på normal också, då är det extra billigt. Men om vi kommer in på
liksom, jag har en till huvudsak. Det är Indomie. Och jag råkade lägga den i lite smut som blev en smut så det gick inte bort. Men här är jättebra att ha med sig. Oj, hjälp. Skallet till exempel på rillägret kan man ha med sån här. För att om man tar de händerna kan man ta den här. Nu är mina saker, min så här örhänge jag köpte. Och min handsprit där nere. Men jag kan bästa värde för örhängen. Jag köpte ett par örhängen från Europen. Och vet du, jag tänker att jag kan visa vad det var för örhängen. Det var ett par så här stort paket. De fick olika örhängen, till exempel de här. Sen lite andra örhängen och sånt. Bara för 40 kronor som det revade ut. Det var jättebra. Men det var pissbra. Ja. Men sen så köpte jag också ett nagellack från Depend. Mm. Depend Nail Polish 02. Och vet du, jag skrev ett litet nummer på mina nagellack. Men den ser ut så här. Den passar väldigt fint till mig tycker jag. Men den glittrar i alla fall. Jag tror den typ, oj den här ser inte mycket kostar. Eller? Ja, den här kostar i alla fall 20 typ. Och den här kostade 10. Och sen köpte jag ett par lösnaglar. Jag tar bort den här bakgrunden var det nu. De här kostade, och limmat såklart har jag också tagit ut. Man får limma sig, sen får man fil och lite sånt. Och de här köpte jag också på normal då, såklart. Men de kostade 50 eller 60 kronor. Runt 50 eller 60. Så väldigt bra köp. Och man fick liksom 100 lösnaglar. 100. Så det var väldigt bra köp. Sen köpte jag den här klämman. Alltså den var så fin. Och jag kom på, så det nu. De här små blommorna är också klämmor. Den köpte jag också på normal. Den kostade typ 30. Och man kan ju sätta upp så här. Om man ska typ göra i ordning sig eller någonting. Så jag tyckte den var jättebra. Och sen, och jag är inte klar än, men sista saken här vid. För de andra sakerna har jag nere. Och lite andra saker på mitt sminkskrivbord som jag tänker ta upp. Men det var den här parfymen. Alltså den här var wow. Jag till och med använt den här lite för mycket. Så jag sprayade den runt hela mitt rum. Men det här är sista saken. Den luktar verkligen gott. Den här kanske kostade runt 35. Jag vet inte. Men tack för att ni har kollat på den här videon. Och hoppas att ni gillar den. Och glöm inte att likea och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då!